det snart på riktigt. 5G, nästa generations mobila nätverk, är på gång. Huawei här har visat upp världens första 5G-modem och även världens första 5G-router. Och det här är ett tydligt steg i rätt riktning där man visar att hårdvaran nu finns här. Det man började med att visa upp här på MWC 2018 är deras nya chipset för att kunna ta emot och sända 5G-signaler i en router. Chipsetet heter Balong 5G01, ett helt fantastiskt namn för oss svenskar. Det här används då i deras första kommersiella 5G-router och det är en rejäl pjäs, likaså det här chippet. Man behöver kraftiga antenner och en rejäl krets för att kunna hantera de här höga datahastigheterna som 5G faktiskt tillåter. Upp till 2,3 gigabit per sekund, vilket är drygt det dubbla mot vad de flesta snabbaste 4G-lösningarna levererar idag. Det är fortfarande långt ifrån de här 20 gigabit per sekund som 5G ska kunna leverera. Men det är samma som med 4G, det kommer att komma i etapper under flera år. Och den första generationen lär landa där runt drygt 2 gigabit per sekund. Vad innebär då det här för oss konsumenter? I dagsläget inte jättemycket. Det är mer ett proof of concept att nu kan man göra hårdvaran. Nu vill det ju till att ekosystemet ska falla på plats. Att teleoperatörer börjar sända 5G-signaler, sätta upp master och uppgradera mjukvara som gör att man kan skicka 5G. Och det här väntas ju ske 2019-2020 ungefär, och exakt hur det blir i Sverige är oklart, men Sverige har varit tidigt ute med 4G. Vi hoppas att så även blir med 5G. Det som också är intressant att nämna är att det behövs ju inte bara då modem och router, du vill ju gärna ha mobila enheter med integrerat 5G-stöd, och det är någonting som Huawei siktar på att lösa nästa år. Det har talats om att deras Mate-modeller, smartphones som lanseras förmodligen i slutet av nästa år, 2019, ska kunna komma med integrerade 5G-modem. Vad det då blir med för prestandaspecifikationer och liknande, det är ingen som vet, och det är faktiskt inte ens helt hundra att de dyker upp vid den tidpunkten. Men det är faktiskt runt hörnet, och vi har nu alltså fått se första kretsarna för 5G, första routern, och som sagt var det är en rejäl doning. Så att 5G-nät snart här. Visst, det är inga 20 gigabit, men det är jäkligt snabbt och det kommer nästa år igen. Om ni inte har förstått det så har vi jäkligt roligt i Barcelona i varje fall, och vi hoppas att ni också har det när ni ser våra videoreportage. Så ge oss jättegärna en tumme upp om ni tycker om det. Tycker ni inte om det, ge oss en tumme ner och förklara varför, så ska vi försöka göra det bättre. Har du kul, Carl? Ja, skitkul. Jag också, och många med oss. Som sagt, följ oss på YouTube, Facebook, nordicarbor.se och Instagram, så ses vi. Ha det gott!